bra när man jobbar med destinationsdesign att se på vilka ingångar man har. Och det är en av de ingångarna jag har är att jag ser att alla är del av destinationen. Egentligen oavsett man vill eller inte så har vi någon typ av roll inom en destination, inom på ett städ så har man ju alla någon typ av roll. Så alla påverkar ju eller blir påverkade av situationen. Därför är det viktigt att snacka om upplevelsen. Inte bara för besökare utan lika mycket för invånare och inte minst inflyttare och inte minst invånare. Då. Och där skulle jag vilja säga att man kanske ibland har varit för dålig att mäta effekten på vad invånare har för upplevelser kring reselivsnäring. Det är faktiskt en ganska bra måttstock att se hur stark en reselivsnäring faktiskt är om man som inbyggare då har en positiv bild av reselivsnäringen, att den skapar jobb, att det finns en social acceptans kring den typen av turism man har skapat i regionen och att det finns en bidragande effekt på många plan. För det har det ju, det är liksom att alla tar ju del på något sätt av både utbud och den miljö man skapar kring en destination. Inte minst också attraktionskraft, då inte bara gentemot besökare och inflyttare men väldigt mycket som gentemot företag som kan leda till investeringar, nyetableringar och också leda till jobb. Som sagt, destinationsutveckling och städsutveckling går hand i hand. Tänker jag då att det är liksom viktigt att tänka så. Det är inte alla som alltid har tänkt så. Det kanske man beror på vad man är för typ av destination. Men jag tänker det är väldigt viktigt i en bygd som Hammarö att en plats, ett städ där människor bor och verkar och lever. Det är viktigt att ha ett fokus på bärkraftig utveckling. Det här ska jag inte hålla mig vid så mycket, men det är liksom en modell för destinationsdesign. Man kan stoppa in olika delar vad man gör. En av de första delarna som jag tycker är väldigt viktig det är liksom att, inte minst för egen del, skapa mig en förståelse kring vilka olika intressenter som finns på platsen att förhålla sig till. Och det blir för mig liksom en lista att lära känna er som är med nu och många andra. Och den här är ju en levande liksom, kartläggning där det säkert har jag tagit med dem som jag har fått förmedlade och som jag har sett. Men det finns fler att bygga på här och där ser man liksom också hur involverade olika aktörer är eller bör vara i vissa delar av processen och sådär då. Så det är en viktig del under hela utvecklingsprocessen. Och det är också det som bygger på när vi har haft Open Dugnad i ett par tillfällen där vi har bjudit in och försökt involvera, varit öppna, involvera alla som vill delta i en sån här process. För det är viktigt att genomföra det på något sätt som en demokratisk process där alla får komma till tals. Men där vi då har en starkt på något sätt ledarskap och drivkraft framåt. Men att vi fortsatt bygger underifrån. Och det finns ju då inom designmetodik och så mycket olika processer i hur man jobbar för att idégenerera, få analysera behov och definiera de behoven som finns. Och här är ju en del av de behoven som kom fram genom den dugnadsprocessen som vi körde under hösten. Det är ju en blandning av allt möjligt som kanske både direkt och indirekt berör just reselivsnäringen, men det är alla viktiga delar kring vad man skapar för typ av samfund och en historia, story kring ett samfund. Andra uttalade behov som jag har fått till mig och sett och analyserat är bland annat det här med nystarten, ny kommun, sammanslagning. Jag har fått en del rapporter då skickade till mig och sökt upp information och sett att det finns ett behov kring en målrättet destinationsstrategi, en
uttalat behov kring professionalisering för helårig drift inom reselivsnäringar. Jag ser också ett behov av att positionera Hammarö tydligare och lyfta fram det innehåll och utveckla innehåll. Och det kan vara både olika platser och innehåll i form av aktiviteter, matprodukter och allt som vi tittar på förut. Funktion och någon typ av koordinator för lokalstäds- och destinationsutveckling och det som då också är ett ord som jag fått från Nordland fylke från början, där besöksförvaltning. Jag brukar ju prata om destination management, men det brukar man då säga som besöksförvaltning då, som jag förstått då i Norge. Positiv kultur och lokal stolthet, det är också ett behov, och det är absolut inte bara kopplat mot reselivsnäringen, utan hur vi tillsammans skapar en attraktion och koppling till vår plats. Marknadsföring och kommunikation, det har funnits, kommit på tal, ny nettsida och sådär som är mer utåtriktad och förtäller då om platsen. Content marketing är ett begrepp som inte som förekommer i vissa sammanhang, där det handlar om att bli bättre på kanske kontinuerligt berätta vad som händer och informera om vad som händer, och riktad kommunikation och marknadsföring mot vissa utpekade målgrupper och sådär. Sen är ju det här en väldigt viktig del, att se att Habmer Hammarö är en del av Visit Boda. Det är ju ett liksom uttalad strategi. Och det vi tittar på här, det är ju inte egentligen att skapa någon typ av nytt reselivssällskap eller någonting. För där känner vi liksom att det är Visit Boda som är vår regionala reselivsnod. Och Hammarö behöver liksom bli tydligare att synas i det sammanhanget. Visit Boda är ju på ett sätt vårt fönster utåt i de sammanhangen som vi måste bli bättre på och nyttja för vår egen del. Jag har lärt mig mycket om Hammarö. Försökt bilda mig en bild av karaktären och känslan, livsstilen som finns. Näringsliv, som alla olika delar av näringslivet, är otroligt viktigt att man har en blandad kompott. Och det finns ju då exempel annars där man pratar om reselivsnäringen, där den har blivit så stark så att man liksom, det blir väldigt bräckligt om man bara har fokus på en näringsgren. Så det är väldigt viktigt att ha den här, inte minst liksom, för att skapa en genuin upplevelse av en plats, att man jobbar med primärnäringar, jobbar med fiskerinäringar, allt som då karaktäriserar en plats såklart. Resan till Hammarö tycker jag är väldigt speciell. Jag har ju åkt faktiskt en gång då med tåg. Jag bor i södra Sverige, så det tog ett dygn. Och det var väldigt spännande och häftig upplevelse. Det är ju liksom en del av själva upplevelsen. Annars då liksom att flyga och åka båt och allt. Det är ju en del i upplevelsen som man kan se. Säga många saker om, både då om man är inbyggare eller om man är besökare och hur det fungerar då. Just reseliv och dess innehåll, det finns ju flera starka aktörer. Många inom reselivsnäringarna är ju små aktörer, vilket är viktigt att förhålla sig till, men så finns det också några grundpelare vi ska få höra snart också från visningscentret. Det är ju liksom en av dem som har kommit fram nu som är lite större aktör inom det området. En hel del övriga insikter, och inte minst då liksom också skaffat den här bilden av Hammarö. Och bland annat då så gjorde jag en analys när man kollar på hashtag Hammarö, liksom Instagram-bilder. Helt enkelt. Det är faktiskt har blivit ett väldigt starkt medium i hur man skapar sig en bild av en plats. Det är sådana Instagram-fenomen som gör att man längtar till olika platser. Och man ser även under de här tiderna nu hur många destinationer
då jobbar väldigt aktivt med just sociala medier. Det här är ju ett axplock av vad folk i bygden och en del besökare har tagit. Så det är bara bilder som jag har tagit. Kanske någon av era bilder med här. Samma med Tysfjord och sådär. Man ser en del av... Det blir mycket liksom att man tar bilder i speciella sammanhang. Ofta i vackra sammanhang och olika stämningsbilder. Men det visar också en bild av livsstilen och innehållet, karaktären. Och här är från Skutvik då, för att bara ta ett exempel. Och de här bilderna är ju liksom, det är fantastiska bilder. Många av de här bilderna skulle kunna vara på så här riktigt stark Instagram-konto med många följare. Sen när man ser en del då, bilder på plats, så ser man ju liksom att det har kanske funnits ibland också en tidigare mål om att utveckla och sådär, men det har blivit lite eftersatt och sådär på vissa ställen och sådär, och man har kanske sedan tidigare fått en bild och den inte riktigt överensstämmer, men det finns mycket som är kvaliteter i det här och väldigt vackra byggnader och vackra miljöer och sådär som jag känner. Men det finns vissa platser som är liksom mer, känns som här är första liksom då när man kommer till Skutvik, angör med färjan, att här skulle man kunna vara tydligare att säga att här är välkommen till Hammarö, välkommen till Skutvik och sådär. Så upplevelsen är ju en viktig del, och som jag sa tidigare, inte bara för besökare utan väldigt mycket för inbyggare också då. Jag ville gå in lite på det här med destination management som vi pratade om, besöksförvaltningsdelen. Och det som jag tänker där, det är, ibland brukar man prata om att destination management har tagit över från destination marketing. Men jag ser det som att båda de här delarna, utveckling och marknadsföring, är viktiga delar för hur man förvaltar och hur man driver en destination. Och det kan man tänka på vilken effekt olika typer av marknadsföring kan ha. Både positiva och ibland negativa beroende på hur man gör det. I en typ av organisation så som jag ser det då, så behöver man ha någon typ av privat offentlig liksom funktion som hamnar, i alla fall tar tillvara på alla intressen. Och det kan ju vara enklare sagt än gjort många gånger. Det handlar mycket om finansieringsmodeller och möjligheter och sådär. Men både då att man jobbar med märkevaret och liksom branding och marknadsföring. Men också viktigt att ha ett fokus på sälj. Det är faktiskt många som kanske ibland glömmer, och man lägger väldigt mycket fokus eller ansvar då på enskilda bedrifter, och en del gör det väldigt bra, en del har svårare, men det tänker jag är också en viktig del. Annars är det väldigt mycket det här på andra sidan då att utveckla och vidhålla liksom destinationen, och det kräver ju hela tiden att man mäter, målar själva liksom effekten av det man gör och ser vad som händer. Det är en otrolig viktig del. Om man ska se här då, liksom, det finns ju såklart då lokala bedrifter, lokala destinationer som Tranö, Skutvik och Drag och sådär då. Och så finns det regionala som jag pratar om. Det kan ju vara Visit Bodø, och det kan också vara Visit Norway eller Nordnorge och andra offentliga funktioner. Men här i mitten kan man se att det ibland saknas en funktion, och jag känner faktiskt det på ett sätt då i Hammarö att det finns en otroligt stark dugnadsanda. Det finns en nybildad och stark kommun. Men det är viktigt att ha det här förhållningssättet också. Hur man jobbar just som destination. Och där tycker jag det är väldigt viktigt att man ser sig som en del då, gentemot det här fallet Visit Bodø. Och jobbar med en tydlig dialog sinsemellan. Och att man som organisation som jobbar med besöksförvaltning supportar de lokala företagen
som ofta är små bedrifter och inte har så mycket tid till allt hela tiden. Så det behövs den typen av tillrättaläggandet och liksom, någon som koordinerar och jobbar. Så det är det här då som vi snackar om som vi benämner besöksförvaltning. Och då kan man då också se att, och jag har sett att det förekommer också, man jobbar annars då med en destination management plan. Och i det här fallet så kan man kalla det för besöksförvaltningsplan. Och det handlar ju väldigt mycket om att man sätter upp ett treårigt mål eller ibland femårigt mål, och sen så har man årliga handlingsplaner som man följer upp antingen årligen eller halvårsvis och sådär, och se hur långt har vi kommit, vad har vi, vem gör vad, vem tar ansvar för vad får saker och ting kosta, vilka är kortsiktiga, långsiktiga mål och sådär. Och nu ska jag gå in lite på innehållet som jag har sett då. Det här är min dotter som ligger och tittar ner i vattnet faktiskt i Tranöj. Vi på byggen där. Men det som man slås av är ju såklart utomhusaktiviteterna. Det rika liksom, möjligheterna som finns här. Då både för inbyggare men också väldigt mycket för besökare. Ibland kan det vara kanske svårt som besökare att få tillgång till vissa av de här upplevelserna. På grund av att det saknas ibland bedrifter som genomför eller kanske hyr ut kajaker och sådär. I alla fall så kanske det informeras dåligt om det. Eller det är svårt att se hur man gör det. Sen är det vissa av de här sakerna som klätterhallarna som till exempel också är ny, som håller på att byggas där. Som också en del som man kanske ibland inte tänker på. Att det också finns ett värde i just mot reselivsnäring och sådär. Saker som man tar för givet ibland. Men det är fantastiskt rikt fritidsliv. Kulturen är väldigt unik. Både när det gäller lulesamiska, Hamsun, andra kopplingar till vad folk gör tillsammans i det här sammanhanget kring festivaler till exempel, musik, ett starkt kulturliv. Historia finns det ju otroligt mycket av, väldigt spännande historia, väldigt spännande berättelser som man fastnar vid. Det finns väldigt starka berättare också, storytellers om man säger så då. Och man känner verkligen historiens vingslag i byggnader, i miljöer och sådär, som är väldigt värt att ta tillvara på och kanske inspireras av också när man utvecklar nytt, att vi har en story att berätta. Det kan man göra genom material, genom konstruktion, genom hur man återspeglar det i en grafisk identitet, skyltar med mera. Maten är ju en viktig del av en upplevelse för en besökare, och som det finns otroligt fina råvaror i Hammarøy i Nordnorge. Vissa saker som är väldigt unika, som det här vad jag förstår världens nordligaste hummerbestånd, eller just att dricka kaffe som tillagas över öppen eld. Det är inte självklart för alla, eller äta mat tillagad utomhus och sådär. Miljöer, vi var inne på det nyss, men byggnader, man kan hämta väldigt mycket inspiration från olika texturer, färger, material, och jobba med det mycket för att vara tydlig med vem man är som destination. Starka platser, både väldigt vackra naturliga platser, bedrifter som betyder mycket. Tranøy fyr är ju som en ikon för någonstans Hammarøy, och så finns det vissa platser som man kanske inte har jobbat lika mycket med som har väldigt stark potential. Och livet i den här delen av världen är också väldigt fascinerande, tycker jag. Det finns väldigt stark koppling till hur det är att växa upp och leva på en sån här plats.
Och det man minns i slutändan någonstans ofta, det är ju de här stunderna. Och de här stunderna som man kan verkligen minnas. Nu ser vi den här paddelbilden som faktiskt är från Solveig här igen. Det är liksom den typen av stunder som bara finns kvar i huvudet och som man förtäller andra om och visar för andra. Så det jag ser, det är liksom en väldigt stark potential. Någonting som snackas mycket om i vad som är starkt för Norge som destination då. Då kanske mot både norska, den inhemska marknaden, men väldigt mycket också utländska besökare. Det är ju kopplingen mellan det här att det finns den nordnorska naturen som det då finns väldigt mycket av i Hammarøy, bergen, fjordarna. Och kopplingen mellan det och kultur också. Där det finns ett väldigt starkt inslag av kultur på många olika plan. Och sen också addera mat. Det är liksom, den kombinationen, den mixen där finns det mycket. Liksom att verkligen se hur man då kan skapa en reselivsnäring där man också får... möjlighet att dra in inkomster på olika delar. Så. Outdoor är ju på något sätt, vi snackade om det tidigare här. Identiteten som finns, den finns ju redan där. Det handlar mest om att lyfta fram den och egentligen inte bara skapa någonting nytt utan verkligen lyfta fram det som känns på riktigt. Och inte minst den här livsstilen. Jag tror att många som väljer att bo i Hammarøy eller flytta till Hammarøy är också vara besökare eller temporära invånare inbyggare som man säger ibland är ute efter den här speciella typen av livsstil och det kan man ju säga ibland liksom att man ser på andra reslivs alltså destinationer som har stora fina hotell och sådär, men det spelar ingen roll vad man har för stort fint hotell om det inte liksom är placerat i en miljö på ett sätt det är det som är det värdefulla och det finns ju otroligt mycket vackra miljöer i Hammarøy. Nästa trinn här, det är ju att jobba vidare med en destinationsutvecklingsstrategi som jag ser det. Att ta fram det som man kan kalla då för en märkvaruplattform som är väldigt viktigt att ha som ett filter att jobba med när man jobbar vidare med en destinationsdesign. Och sen en plan för hur man implementerar i rätt takt och på ett... på ett sätt som känns rimligt. Och sen inte minst då som jag tycker är väldigt viktigt. Som inte alltid förekommer överallt. Då, men som jag tycker känns otroligt viktigt. Det är att ta tillvara på en sån här process. Och involvera intressenter, inbyggare och alla som då vill. Ung och gammal. Att finnas med och bjudas in till processen i olika steg. Och vara med och ha synpunkter och göra sin röst hörd. Och målet då som tog det här då som du hade ju också lyft om det här nordiskt, det var liksom att målet att bygga upp Hammarøy mer till en bärkraftig och blomstrande destination i ett långsiktigt perspektiv. Ja, det var det. Så med tiden ungefär. Tack. Tusen takk til deg, Daniel. Hvis vi hadde vært sammen fysisk, så hadde vi jo klappet høyt og lenge for denne presentasjonen, og også for rapporten. Jeg anbefaler absolutt alle til å lese den i sin helhet. Jeg synes selv at den er veldig motiverende, og at den danner et veldig godt grunnlag for videre arbeid av steds- og destinasjonsutvikling i Hammarøy. Jeg tenkte før vi går videre, jeg skulle bare nevne et spørsmål som kom opp i chatten som jeg synes var veldig interessant, og det var et spørsmål om når man snakker om besøksforvaltning, om da man tenker på både nytilflyttere og turister innenfor dette begrepet besøkende da. Ja, altså... Det blir ju lite så här problematiskt ibland när man pratar om destinationsdesign, destinationsutveckling.
Eller om man pratar om städsutveckling. Men som jag sa där, den här ingången, just att jobba med designmetod som begrepp, så är det väldigt viktigt att se till de olika behoven. Och inom just det här begreppet besöksförvaltning så finns det då från Nordland Fylke som också driver ett pilotprojekt kring besöksförvaltning kopplat till kommunerna i fylket. Där har man ju väldigt stark fokus på just att det ska vara bärkraftiga processer som involverar väldigt mycket av inbyggares perspektiv i det här. Ja. Då ska vi gå vidare till nästa punkt på programmet ikväll. Som en liten bolk som egentligen är jättestor, som då går mer in på, alltså från förprojekt till handling. För det är ju egentligen nu det börjar. Det är nu vi sammen må lägga en strategi för hur vi får satt det här ut i livet. Och sørge för, som också Daniel nämnde, att det blir en långsiktig strategi. Så det är olika möjligheter att ta det vidare på. Vi ser ju för oss, vi som har jobbat med det här, att det går över till att bli ett initiativ eller en funktion som har en projektledare som koordinerar det som på många måter är en felles dugnad. Det har det ju också varit i för projektet en jättebra felles dugnad, hvor väldigt många har bidragit med inspel i denna processen. Denne projektledaren kan ju också naturligt ha en roll som destinationsvärd som jobbar med besöksförvaltning. Och i det arbetet så är det naturligt att sätta ner en projektgrupp med de som då är de naturliga att ha med på en sån på ett sånt arbete, men också de som har lust i kommunen till att vara med och delta och forma detta arbete vidare. Och som Daniel också har nämnt, något som jag syns är ganska viktigt, det är att detta, alltså målet med detta arbete är inte att laga ett reiselivssällskap, men att laga en process där man blir mer tydlig överför andra destinationssällskap. Vi ligger ju i mitten av både Svolvær, Harstad och Narvik, som gör oss till ett slags naturlig mittpunkt för flera destinationssällskap. Och så är ju detta viktigt att koppla detta arbete här också upp mot andra processer. Det föregår ju nu ett stort projekt som heter Attraktiva upplevelser i Salten hele året. Hvor flere bedrifter i Hamarøy er med på det. Det har vært litt stoppet det nå av naturlige årsaker, men det er jo et treårig prosjekt som også er veldig spennende å koble opp mot destinasjonsstedsutvikling i Hamarøy. Så det er jo et viktig aspekt ved det her med at det skal være en satsning som går også for helårstilbud på Hamarøy gjennom hele året. Så til neste gang, skal vi se om det ikke var noe mer spørsmål, det tror jeg ikke. Vi har svart litt på spørsmål i chatten også. Så til neste gang, så da ønsker vi å ha en mer workshop hvor vi får tilbakemeldinger fra dere om hva dere tenker rundt veien videre, og da er det jo selvfølgelig også mulig å ta kontakt med både meg og Daniel for å diskutere ulike løsninger og hvordan vi angriper dette her sammen. Skal jeg ta opp da de spørsmålene til neste gang? Det kan vi jo også legge ut. Skal vi se. Nå roter jeg litt her. Den. Del. Skal vi se. Der. Vi er jo i en spesiell tid, og vi er jo i mai, det er snart sommersesong, den er rett rundt hjørnet. Sommersesong blir det uansett, og det er ganske mange bedrifter som fortsatt er usikre på hva man kan tilby de besøkende i sommer. Så en av de tingene vi har lyst til å snakke om neste gang er også sommersesong 2020, hva vi kan gjøre sammen
för att sörja för att sommarsäsongen blir så bra som möjligt. Och så är det ju då inspel till vägen vidare från för projekt till handling. Hvordan vi sammen kan realisere alle mulighetene og løse disse utfordringene slik at Hamarøy blir en mer tydelig destinasjon. Og også hvordan vi kan jobbe sammen for å gjøre Hamarøy til en mer attraktivt sted å bo og etablere seg. Og da er vi ganske nøyaktig på tidsskjema. Så da skal jeg gi ordet videre til Hans Ola på Arctic Center, nei, Arctic Salmon Center på Skuttvik. Er du inne her? Takk for det, Nordis. Kan du høre meg? Ja, det, jeg hører deg. Klart og tydelig. Ja, ja, men så fint. Vi skulle være vertskap for det her møtet i mars. Og så vet jo alle hvor det gikk. Og det er klart, det hadde jo vært veldig mye enklere å ha dere med rundt i bygget og vise dere hvor vi var i forhold til utstillingen og de planene som vi holder på med. Men jeg tenkte jo jeg kunne prøve å gi dere litt innblikk i hvor vi hen akkurat nå. Så jeg skal prøve å dele. Jeg har en liten PowerPoint, så hvis jeg får til å dele det her, så gjør vi det. Får dere opp, ser dere den Cermaq-sliden? Ja, du kan prøve å kjøre det i full skjerm, så får vi se om det virker. Yes, det funker. Ja, men så flott. Jeg skal bare ta dere kjapt. Det er jo som sagt Cermaq som har investert og bygd visningssenteret i Skutvik. Cermaq Norge, vi er jo et selskap med ca. 550 ansatte og har en omsetning på ca. 3,5 milliard. Og vi har virksomhet i Finnmark og Nordland. Vi har ikke noe business i Troms av forskjellige historiske grunner, men Nordland og Finnmark er vi veldig aktive, og vi er vel omtrent like stor som cirka i de to fylkene. Vi er jo eid av et japansk industrikonsern som heter Mitsubishi. De kjøpte Cermaq i 2013. Og i tillegg til Cermaq Norge så har vi jo virksomhet i Chile og i Kanada. Så det var litt sånn kjapt om Cermaq og Cermaq Norge. Og nå har ikke jeg vært så veldig lenge i selskapet. Jeg har vært litt over et år bare, men jeg registrerer jo at alle som jeg er i berøring med, er veldig, veldig opptatt av lokal næringsutvikling, lokal sysselsetting og det å bidra til aktivitet lokalt. Det gjør det jo fryktelig mye enklere å holde på med det som vi skal holde på med på visningssenteret, når man har den holdningen. Vi fikk en visningskonsesjon fra Fiskeridirektoratet tilbake i 2015. I våre søknad så hadde vi fokus på det her med å vise fram den grønne teknologien som næringen jobber mot, og spesielt de løsningene som går på å finne metodikker for å komme seg ut av problematikker rundt lakselus, og også det her med rømming og avføring og avfallsstoffer som industrien slipper ut. For det som skjer nå i næringen, det er teknologireis på gang. Det brukes veldig mye ressurser på å finne løsninger på det her. Og Cermaq har sin strategi
innenfor det her med lokamære og iFarm, som vi kan snakke litt mer om senere. Andre selskap satser på havfarma og offshore-installasjoner og så videre, så det skjer veldig mye. Og det er en av de tingene som vi ønsker å fortelle om på senteret og ha litt fokus på, for å vise, vise hvor mye det faktisk jobbes for å finne løsninger på de utfordringene som, som industrien har. Og da spesielt også det her med bærekraft. Det er noe som vi har fokus på i den utstillings- eller visningsdelen i bygget. Fordi at det vi ønsker å gjøre, det er å også inspirere ungdom til å fange eller bli interessert i denne type industri, altså det her med havbruk, og se spennvidda i industrien, og se på en måte at det er veldig mange forskjellige løp du kan ta, der du på en måte likevel er veldig aktuell for denne næringen. Det er alltid fra selvfølgelig det her med du kan være røkter, og du kan være ingeniør, og du kan være prosessfaglig utdannet, du kan være jurist, du kan være økonom, altså du kan være kokk. Altså det er veldig stor spennvidde innenfor denne næringen, og det ønsker vi også på en måte, eller det prøver vi i hvert fall å få vist fram til de besøkende, og da spesielt ungdom. Og vi har vært så heldige at vi har fått vært med på et prosjekt sammen med Hamsunsenteret og Arran, der vi skal prøve oss å lage et skole, altså vi kaller det for skoleprosjektet da. Vi har vel planlagt å kjøre noen piloter allerede til høsten, der vi skal prøve oss å samkjøre i første omgang Hamsunsenteret og visningssenteret, i forhold til å gi avgangselever på videregående to dagers opplegg med overnatting, der vi skal prøve å koble den her havbruksnæringen kanskje mot de nordiske fagplanene innenfor skolen, Hamsun. Og der har vi noe veldig spennende på gang, så det er veldig artig og veldig artig å jobbe med. Så det er jo sånn at vi hadde jo planlagt å åpne senteret 1. juni. Og da med åpent hver dag i sommersesongen juni, juli, august, fra klokka 9 til klokka 7 hver eneste dag. Og vi har også vært så heldige at vi har fått noen lokale aktører som har etablert et eget ribselskap, Vestfjord Explorer, og det synes vi er fantastisk flott. Og vi kjøper tjenester hos dem. Og da hadde vi har lagt opp til to turer daglig i sommersesongen. Det vil si at det står en ribb på kaia i Skutvik og venter på besøkende to ganger om dagen. Og så må vi jo bare forholde oss til de signalene som kommer fra myndighetene når det gjelder det her med smitte og den biten der, og så får vi se rett og slett hva vi er i stand til å åpne. Vi følger jo utviklingen fra dag til dag, og jeg tror det er det beste vi kan si. At vi rett og slett bare følger utviklingen, så får vi se om det blir 1. juni, eller 10. juni, eller 15. juni. Men vi er optimistiske i forhold til at vi skal kunne klare å åpne i juni måned. Men vi må jo bare se hva retningslinjene blir etter hvert. Vi kan jo ta rent sånn fysisk. Vi er jo ferdig med bygget. Nesten. Her ser dere faktisk bygget kom nært opp til produksjonsanleggene. Det ligger, altså det er 70 meter til nærmeste mære. Du kan sitte inne og så se på laksen når han svømmer og hopper. Og på en godværsdag så kan du selvfølgelig se også over til Lillemolla og Storemolla og Moldøra inn til Svolvær. Altså du ser jo Lofotveggen, så det er jo en fantastisk visuell opplevelse å være i Horsvågen og stå utenfor visningssenteret og se på
og de omgivelsene. Det er helt fantastisk. På mandag begynner vi å bygge terrassen, som kommer til å bli 12 meter bortover langsida her, altså på sjøsida. Den blir vel 3 meter bred, og så går han bortover her. Så den tror jeg vi skal være, ja, den skal ikke ta så veldig lang tid før vi er ferdig med den. Det tror jeg også blir veldig fint. Her er bare et par bilder. Altså det her til venstre, det ser dere, det er jo tatt i, ja, det er tatt i februar kanskje. Ennå var sne og kaldt. Og det andre bildet er jo tatt ifra, jeg står vel nede på bergene helt til med havet, men det viser jo på en måte spillet i fasaden, og det lakseskinnsmønstret som virkelig kommer til sin rett. Det blir et veldig fint bygg, og det tar seg jo best ut ifra sjøsida, det er det ikke noen tvil om. Noen bilder fra innsida. Til venstre så ser dere jo kjøkkenområdet med store, flotte vinduer ut fjorden. Og så går man da inn i selve hallen da, og får også 7 meters vindu ned mot produksjonsanleggene. Så har vi jo satt opp en 8-10 bord her, så vi kan flytte litt rundt, avhengig av hva vi skal bruke arealet til da, i de forskjellige sammenhengene. Helt fremst her så har vi en sånn sitteseksjon, altså en sånn lite atrium som du kan gå ned på, du kan sette deg ned på pute. Og her ser vi jo også de store vinduene mot produksjonsanleggene. Og her ser dere inngangen til utstillingen. Nå har jeg vel snart brukt opp tida mi, men jeg har altså bare sånn kjapt her, altså hvis vi følger, vi kommer til inngangen her, og så kommer vi da inn i en entré her, og så skal vi drive og jobbe med en sånn disk her, en sånn salgsdisk, kjøpmannsdisk, der vi skal ha en del salgsartikler som er relatert opp til næringen. Og så kommer du da inn i det store området her, og så begynner det visningen her. Så jeg tror faktisk at den visningsdelen, det er et kapittel for seg, så det foreslår at vi tar en skikkelig god runde på når vi møtes fysisk neste gang. Fordi at hvis jeg skulle ta det her nå, så kunne jeg sikkert holdt på i mange, mange timer. Så for å ikke bruke opp tida mi, eller går så veldig langt over tida mi, så tror jeg faktisk jeg bare avslutter her. Tusen takk, Hans Ola. Veldig spennende. Så for de som også har vært der ute, vet jo også hvilken følelse man får av å gå inn i det bygget i seg selv. En ting er innholdet og folkene og alt det her, men du får litt samme følelsen som å gå inn i Hamsun-senteret, og det er et veldig godt tegn, tenker jeg. Du har fått et spørsmål i chatten, og Tone Jespersen spør hvor viktig det er sommerferger eller helårsferger for Cermaq for å binde visningssenteret sammen med turismen som den store turismen som er i Lofoten. Ja, det er veldig viktig. Fordi at vi tror jo at veldig mange av de som kommer innom i sommersesongen er fergepassasjerer som enten drar fra Skutvik til Svolvær eller den andre veien. Sånn at akkurat nå så holder vi på å se på en sånn skiltstrategi i forhold til spesielt ferger. Og vi ser på hvordan vi skal skilte på i selve Skutvika, og for så vidt kanskje også i Svolvær, og for så vidt også på selve ferger. Og vi har fått aksept fra Statens vegvesen på at vi skal få opp et sånt kringleskilt, altså et sånt fornminneskilt, eller brunnskilt, så det har vi fått ja på. Så vi venter vel egentlig bare på at de skal komme og montere opp det. Og det vil jo være en fin start, men i tillegg som sagt så skal vi ha ytterligere skilting. Fordi den trafikken der som Tone spør etter, den er veldig viktig for oss. Veldig bra. Der er jo, vet jeg, næringsforeningen også har et ønske om et skiltprosjekt, så der kan dere sikkert få til mye bra sammen. Vi går videre i programmet. Tusen takk, Hans Ola. Grunnen til at vi har satt programmet såpass tight som en time er at vi vet at man blir mer sliten raskere av å,
av å drive på med videomøter enn fysiske møter. Så derfor har vi valgt å gjøre det litt kort og konsist i stedet for langt og svevende, for å si det sånn. Siste taler ut er fra Opus eller Saltdal videregående skole. Jeg går ut ifra det er du, Ingvild Kalvik, som skal si noen ord. Bakgrunnen for at Ingvild skal si noen ord er at i forbindelse med pandemien, vi har jo snakket ingenting om pandemien, og det er jo veldig deilig i seg selv, men i forbindelse med pandemien så har Nordland fylkeskommune fått noen ekstra penger til noe som heter bedriftsintern opplæring. Biomidler, populært kalt. Og det her er midler som er rettet mot blant annet reiselivet for kursing når, i stedet for permittering, for å si det kort. Og kursing i reiselivet er det noen i nærområdet vårt som kan, og det er det Saltdal videregående med, og Opus som har laget et opplegg for å et kurs for reiselivet. Og Ingvild, du skal få ordet og fortelle litt om det. Vær så god. Ja. Hei, hører dere og ser meg? Ja. Ja, nå har jeg ikke headset med mic på. Hei, jeg heter Ingvild Kalvik. Jeg jobber jo egentlig som lektor på NTG nå, eller Bodø videregående, og jobber med reiselivsutdanning for unge. Og jeg har også kurs for voksne som skal ta fagbrev innenfor service- og samferdselsfagene når de har jobbet over 5 år i bedrift. Nå har jeg blitt spurt av Opus i Salten om å sy sammen et kurs for reiselivsbedrifter. Så jeg skal dele det her kursinnholdet som vi har. Ser dere den? Vises det? Yes. Yes. Jo, det vi jo egentlig holder på med KNEIS i Salten, det står for kompetansenettverk i Salten, det er jo kursing av voksne som skal ta fagbrev. Og det er jo masse forskjellige fagbrev, og jeg har jo spesialisert meg på reiselivsfaget, resepsjonsfaget, salgsfaget, kontorfaget og sikkerhetsfaget. Så det er ikke bare kokker innenfor vår næring som kan ta fagbrev, men det er ganske... Vi har 5 andre fagbrev også. Men på grunn av den situasjonen vi er i nå, så er det blitt laget utkast til noen mindre kurs for å tilby næringen, sånn at for å hjelpe de som er i permisjon, og for å utvikle næringen vår. For reiselivsbransjen er en næring med mange ufaglærte folk. Det er jo også salgsbransjen også. Og det trenger jo ikke å være negativt det, men vi håper jo med at folk kurses mer, eller kanskje går opp til fagbrev, styrker den bedriftsinterne ryggraden og grunnmuren i bedriftene. Så i dette kurset her, reiselivskurset, så har vi lagt vekt på 4 fagområder, eller 3 fagområder, som vi også underviser til elevene våre som går vanlig reiseliv på videregående. Det handler om vertskapsrollen. For hva er det gode vertskap? Og vi går inn på teori om det. For det finnes faktisk masse teori om vertskapsrollen. Og vi ser på dette med kommunikasjon og service og kundepsykologi, forstå sine gjester, hvordan vi er som selger i servicemøte, og hvordan vi kan være vertskap og formidle produkt- og destinasjonskunnskap. For det som er spesielt med reiselivsnæringen er jo at vi selger jo ikke bare ett produkt. Noen ganger så selger vi jo overnatting, transport, opplevelser i en og samme pakke, og da er det veldig mye produktkunnskap den verten eller selgeren skal ha. Under temaet vertskapsrolle, eller faget vertskapsrolle, så ser vi også på det her med gjester fra forskjellige kulturer, og det å få kunnskap om kulturer. For der også er det mye faglitteratur. Går også inn på det her med sosial kompetanse, som er særdeles viktig når vi jobber med reiseliv og salg, så klart. Og så hadde vi tenkt at siden dette ikke er et fagbrevkurs, så skal de få noe matnytt igjen. Og da tenker vi at de lager opplæringsbeskrivelser for vertskapsrollen til sine bedrifter. Sånn at de skal lage en opplæringsbok på vertskapsrolle og service og kundebehandling som er tilpasset til sin bedrift. Andre samling skal gå på faget salg og markedsføring.
der vi ser på markedet, de ulike markedene vi har, bedriftsmarkedene, forbrukermarkedet og hva målgruppa og segmentering av målgruppa. Igjen, kunnskap om kunden i forhold til salg og markedsføring. Kjenn kundene dine, kundepsykologi. Vi ser på markedsføringen og de her tre sidene av markedsføring med intern markedsføring, ekstern og interaktiv markedsføring. Vi skal se på de her klassiske virkemidlene i markedsføringen. Vi opererer med 5. På universiteter og høyskoler så opererer nu de med 8 virkemidler i markedsføringen, men vi holder oss til 5. Vi skal se på kommunikasjon i markedsføring og salg av reiselivsprodukter, og hvordan kan du bli god som selger ved å bruke en salgsprosess. For en kunde har en kjøpsprosess de går igjennom før, under og etter et kjøp, samtidig har en selger en salgsprosess de går igjennom. Og her tenker vi at utbyttet fra denne delen av kurset er at de lærer å lage seg handlingsplaner for sine bedrifter og sin markedsføring. Hva skal vi gjøre? Lage seg et årshjul eller et handlingsplan, kampanjeplan, aktivitetsplan. Kjært barn har jo mange navn. For hva skal vi markedsføre i den perioden? Hvem har ansvaret? Hva er budsjettet? Hva er virkemidlene? Ja, veldig sånn konkret og praktisk. Tredje samling går på drift og driftsrutiner. Se på etiske retningslinjer og lover og regler innenfor drift av reiselivsbedrifter, HMS, samarbeid og det helhetlige reiselivsproduktet som går på de 5 aktørene som vi har i reiselivet, som er jo overnattingsbedrifter, aktivitetsbedrifter, transportbedrifter, destinasjonsbedrifter og formidlingsbedrifter. Fordi at å lære samarbeid utifra en sånn modell er veldig konkret og lett å ta inn når du jobber i en bedrift og i en bransje hvor ting går veldig fort. Og der tenkte vi at utbyttet var å lage etiske retningslinjer og en HMS-plan for bedrifter. Fjerde samling er om drift og driftsrutiner igjen. Arbeidsoppgaver som er i forskjellige og rutiner og prosedyrer internt i reiselivsbedrifter. Hvordan vi organiserer oss og arbeidsoppgaver kan gjøres lett og effektivt. Og se på det her med trender i reiselivsbransjen for å møte spesielt de situasjonene som vi står oppe i nå. Hvem hadde trodd at dette skulle skje? Så, og der siste gjøremål fra kurset er å lage arbeidsbeskrivelser, konkrete arbeidsbeskrivelser for hver sine bedrifter. Så med det her kurset så håper vi at de skal lære masse som de egentlig kan fra før i praksis. Og så kan det jo være folk som har studert reiseliv på høyskole og universitet. Men så klart, dette er et veldig praktisrettet kurs der vi setter navn og begreper på ting som de kanskje har lært seg i praksis, men aldri har suttet inn i de systemene. Men når vi får systematisert det og lærer oss det og får denne grunnmuren, så skal dette kurset være til hjelp for å drive godt vertskap, salg og markedsføring og drift av reiselivsbedrifter. Yes. Er det noen spørsmål? Tusen takk, Ingvild. Veldig konsist og fint. Og jeg synes også at kursene ser superkonkret og relevant ut. Som jeg skriver i chatten, hvis det er flere reiselivsbedrifter, eller hvis det er reiselivsbedrifter som ønsker å gå sammen, eller selv søke biomidler for å ta det kurset, eller ønsker å kjøpe kurset i utgangspunktet, så bare ta kontakt med meg, så kan jeg hjelpe til med de biomidler-biten. Og så tipper jeg at man kan ta kontakt direkte med Ingvild, eller Nina, eller Sven, så heter chatten her. For hvis man har spørsmål om selve kurset. Det var ikke, jeg tror ikke det var noen andre spørsmål i chatten. Så tusen takk. Vi skal runde av. Det var egentlig skulle Kirstin Mobakken, kommunalsjef for samfunnsutvikling, takke oss av for i dag, men hun har pådratt seg en lungebetennelse, så jeg har fått det ærefulle oppdraget å avslutte kvelden 2 minutter på overtid. Jeg synes vi står på en måte på terskelen til veldig, veldig, veldig mye spennende i fellesskap, og så handler det mye nå om å ta ting ut i konkret handling. Det er egentlig det den neste workshopen, webinaret den 13. mai, vil handle om. Hvordan skal vi få til en god sommersesong i år allerede i fellesskap?
Og to, hvordan skal vi på en måte ta det vi har lært fra det forrige prosjektet her og ta det ut i handling? For ja, vi har kommet med masse i det workshopen vi hadde i fjor høst, masse bra innspill på hvordan vi kan gjøre både livene våre bedre og ting bedre for både besøkende og turister. Så jeg vil bare takke Hamsun senteret for at dere tok initiativ til det forrige prosjektet, og Daniel for jobben som er lagt ned, og alle som har bidratt til at Daniel kunne gjøre jobben sin, også tusen takk til dere. Og så håper jeg alle tar med seg en ekstra venn, skal jeg si, til webinaret den 13. mai, som kanskje ikke blir med, alltid blir med på webinar eller sånne her reiselivssamlinger, for vi trenger flere stemmer, og vi trenger at alle egentlig som driver med reiseliv i Hamarøy er en del av denne prosessen for at vi skal klare å løfte i flokk. Så med det så sier jeg takk for i kveld, og så ses vi om en uke, samme tid, samme sted. Takk for i kveld. Og så vil både opptak av det her og presentasjonene som er brukt etc. vil legges ut på både Hamsun senteret sin hjemmeside på Hamarøy kommune sin hjemmeside, sånn at de som ikke har vært her kan få lese opp. Og da sier jeg takk for i dag. Takk for oppmøtet. Takk. Hei då.